Hej! Idag tänkte Erik och Klaus förklara den obestämda artikeln och kaosformer. Kollar vi på det schema är det nominativ, akkusativ, dativ och genitiv. Vi vill prata om nominativ, akkusativ och dativ. Delformen ved maskulinum anvendes endast for maskuline ord, som står i grundform, og når de står i subjekt eller som prædikatsskillnad. Kollar vi på akkusativ, den her anvendes, når det er akkusativ objekt, eller når det står efter en præposition, som styrer akkusativ. Dativ er når et dativsubjekt, eller når det står framför en præposition, som styrer dativ.